När man tar fram en ny produkt inom förarmiljö så börjar man med en informationsinsamling där intervjuer med operatörerna blir en väldigt viktig del. Många av er som kör grävmaskin känner nog igen det här handtaget. Det här är SVABs L8-spak. Jag heter Lotta Dahlström. De senaste 12 åren har jag jobbat med att utveckla hytter till gruvlastare och dumprar. Mina ansvarsområden har varit inom ergonomi och förarinterface. Så det handlar om placering av knappar, joysticks, pedaler, stolar, sikt, både ut ur hytten och in i hytten. Innan jag började jobba som konstruktör utbildade jag mig till civilingenjör i ergonomisk design och produktion. Det avslutande momentet på utbildningen, examensarbetet, det gjorde jag här på SVAB. Uppgiften var att utforma ett ergonomiskt och innovativt manöverhandtag till grävmaskiner. Under arbetet så kom det fram att många av operatörerna ville kunna köra flera saker samtidigt. Man ville till exempel kunna köra tiltrotatorn samtidigt som bandstyrningen. Och det gick ju inte nu när det bara fanns en rulle på joystickerna. Så föddes idén om att vi skulle sätta en rulle som man kunde styra med pekfingret. Och då började det roliga arbetet med att skissa på idéer. De här idéerna som togs fram kunde vi sedan forma till olika koncept som vi tog fram i lera, där vi kunde känna och jobba oss fram till ett slutligt koncept. Och det blev då L8-handtaget. Vi utvecklar framtidens joysticks för dig som kör grävmaskin. Joystickhandtaget är din främsta kontakt med maskinen, så det är väldigt viktigt hur handtaget känns och fungerar. Vi lyssnar på maskinförarna när vi tar fram nya produkter. Därför söker vi nu dig som kör grävmaskin. Vi söker maskinister till vår testpanel. Som deltagare i vår testpanel kommer du vara med att utveckla framtidens joysticks för grävmaskiner. Dela gärna det här inlägget. Mer information hittar du i inläggstexten.